Förutom att jag har fått en del internutbildningar när det gäller de system vi tillämpar och även lite grann i kalkylering och sånt, så hade jag förmånen att få delta i IDP-programmet som det heter, som är ett individuellt utvecklingsprogram för chefer på min nivå. Det var jag då, tillsammans med kollegor från runt om i världen, som gick det under 1,5 år totalt då. Den gav mycket insikt i mig själv, hur jag fungerar, som är väldigt viktigt som chef, att man vet hur man själv fungerar. Och den gav också då, ja, verktyg och sätt att arbeta med de underställda jag har.